På Vällingby så har man ungefär 5 stycken sprängare i varje grupp. Rent teoretiskt så kan det räcka med en enda person som utför den här och en ensam som har kompetens. För att bli sprängare så behöver man gå en 4-dagars specialutbildning. Och en del av er som kanske gjorde lumpen en gång i tiden, ni kanske var med och sprängde med hjälp av pentylstubin. Och man kan säga att man har en förberedd frikolitplatta och där varje ram är ungefär 0,5 kvadratmeter. Vi kommer se det väldigt tydligt när han kommer upp här. Och den lägger man där man har frilagt från takpannor och också själva läkten. Man anlägger den dikt an emot själva taket och man får en riktad sprängverkan i och med att den här sprängladdningen som då finns i själva slangen riktas rakt ner emot själva vinden. Man kan koppla ihop de här ramarna så att de bildar en enhet om 4 stycken och då får man 2 kvadratmeter. Säkerhetsavstånden här är 5 meter för personal som är i ett skyddat läge och 10 meter för oskyddad personal. Det går också utmärkt att spränga direkt emot plåttak. Och det man gör då det är att man slår ner själva falsen så att den blir platt. Och sen så apterar man direkt själva sprängramen emot. I Storstockholms brandförsvar så har man ett antal larm varje år. Och det är inte alltid som man kan spränga eftersom man måste ta hänsyn till intilliggande byggnader. Man måste också ta hänsyn till om det är mitt i natten, om det är värt att genomföra den här sprängningen eller inte på grund av att det innebär vissa ljudproblem etc. Men varje år så brukar man spränga vid några tillfällen då. Om man tittar nu på själva tidsperspektiven här så har det varit ungefär 20-25 minuter för Helsingborg att genomföra den här håltagningen. I själva verket, i verkligheten med lite högre höjder, lite fordonsplacering och också kanske lite längre kommunikation mellan räddningsledaren och personen som leder då själva Helsingborgsstyrkan, så kommer man förmodligen upp mot 30 minuter innan man kan genomföra den här håltagningen. För själva spränggruppen så går det något fortare att genomföra den här själva sprängningen då. I samband med att man går upp och jobbar på tak så är det då sektorchefen som gör också bedömningen på om man ska gå ut på taket eller inte. I det här fallet när man har branta lutningar, man kan ha en brandpåverkan på den bärande konstruktionen, så har man valt att inte gå ut på taket. Vissa tillfällen också så har man speciellt utbildade repellerare som sätter ut säkringspunkter för att kunna gå ut på taket i de tillfällen man väljer att göra det. Då har man en betydligt mindre lutning. I det här fallet nu så slår han sönder själva läkten för att sen kunna aptera själva sprängramen. Så småningom kommer då befälet att ge klartecken från takgruppen till räddningsledaren om att man har färdigställt för att kunna spränga. När det är klart för att spränga så kommer man göra all insatspersonal uppmärksam på det här genom att man kommer att gå in och tuta med signalhornet ett antal korta signaler för att då uppmärksamma samtliga. När vi så småningom gör det här så ska ni också tänka på att hålla för öronen eftersom det kommer att smälla ganska rejält.
Som ni ser så är det en ordentlig karamell som kommer här. Och som också, ni kan tänka er om det är ett väldigt tätbebyggt område. Är det ju en del som kan undra vad det är som försiggår.